Här kommer ett bonusavsnitt med era vanligaste frågor. Hur mycket behöver man spara? Hur mycket kapital behöver man få komma igång? Hur många aktier ska man köpa varje månad? Vad är ett rimligt buffertsparande? Och mot slutet så reder vi ut om nu börsen faktiskt är en så bra plats att spara på. Varför gör inte alla det? Det här vill du inte missa. Nu kör vi igång. Vi börjar med den första måste jag ha mycket pengar för att komma igång och spara. Det här får jag ganska ofta mm, Ja men. med. Jag brukar säga en miljon. Nej! Nej. Det var ju så det inte var. Nej! Du behöver inte alls ha mycket pengar. Exakt, Det räcker med en lapp. Du behöver faktiskt inte ha något form av kapital alls. Utan för att starta ett månadssparande så behöver du ju Ja, då behöver du ju ha några hundralappar i ja. princip. Ofta är ju en hundralapp det minsta, eller kanske 500. Det kan men... finnas såna gränser, ja. ja. Men, men, men principiellt, vara... nej. nej. Du behöver inte ha mycket pengar för att börja spara, utan det går att komma igång ändå med månadssparande. Och varje liten krona räknas, den hjälper den där snöbollen. Uh, och ju mer du kan spara, ju snabbare kommer du få igång oh. den där. Exakt. Så att svaret är nej, du behöver absolut inte mycket kapital, nej. utan allt räknas. Börja med så mycket du kan avvara. Exakt. När ska jag sälja mina aktier? Ja, den är ju lite klurig, alltså. Därför att... Eh, om man ställer sig den frågan, ja, då kanske det indikerar att man tycker att man börjar känna en oro. Ja. Eller någonting. Man tycker att ja, nu har det gått ner lite grann. Här. Borde jag sälja mina aktier nu? Ja. Eh, och då är det lätt att hamna fel. Ja. Jag, jag får ju själv lite känslan av att man kanske inte har riktigt läst på tillräckligt. Nej, så kan det vara också. Du... Om man bara känner att så här, jag, nu måste någon säga till mig att jag ska sälja eller ja. köpa. Exakt, för när man, när man gör en investering så har man, i den bästa världen för sig själv ett case, en anledning. Jag köper därför att. Ja. Eh, och det gör ju också att har man det klart för sig då kan man ju också utvärdera köpet. Ja. Eh, eller utvärdera, ja, men nu lever inte den här aktien upp till det. Tro på, eller ska vad växa nu med vara. 10 på ja. år. Ja. Vinstmarginalen ska stiga från 5 till 10 ja. Någonting sånt. Mm. Och om den nu börjar röra sig i fel riktning, marginalen mm. eller tillväxten eller mm. vad det nu än är, då kan ju det vara en Då anledning. kan ju Det vara Så det är svårt att säga ett generellt svar, men det kan också vara så att du har aktier som du har tänkt ska ticka på och investera långsiktigt i och sen så liksom hickar det till lite på börsen och så får du den här... där Nu kanske jag måste sälja. Då är det oftast inte Nej. ett bra läge att sälja. Nej, tvärtom. <laughs> tvärtom. Ja, då kanske du ska köpa på, öka på månadssparandet helt enkelt. Ja. Eh, köpa, få några fler aktier för en månadsinsättning. Så att, svår fråga ja, eh, på det sättet faktiskt. Men... För det går inte att ge dig liksom ett enkelt svar. Nej, det är nästan lättare att säga när du inte ska sälja. Mm. Det är inte en bra idé att sälja bara för att det har gått ner Nej. 30%. Nej. Däremot så kan det finnas en kanske ganska an kraftig anledning till varför det har gått ner 30%. Så se till att hitta den. Hitta den då. Hitta, ja. Ja, men Det här är ju bara en tillfällighet, det kommer att växa mer längre fram. Eller det här, är inte, det här kursfallet är inte motiverat, därför att. Alltså, du får hela tiden hitta liksom svaret på de här frågorna med hjälp av den, liksom, ja, investeringscaset som du hade från början. Helt enkelt. Inte svårare än så. Vad är en rimlig avgift på en fond? Jag tycker att för en indexfond, inte mer än 0,4%, procent, gärna mindre. 0,3% i någon form av snitt går att hitta för 0,2%. Eh, aktivt fonder kostar lite mer, upp mot över 1,3-1,5%. 1,4, Någonstans där brukar de kosta. Eh, du får helt enkelt betala lite mer för aktiv förvaltning. Så att den är lite dyrare. Och, och då, det där är liksom nästan en filosofisk fråga. Ja, men, är den värd sin avgift den här aktivt förvaltade fonden? Det måste du ta reda på. Ja. Eh, så att det, det, en fond som kostar 1,5 kan ju vara jättedyr. Men en fond som kostar 1,5 kan också vara värd ja. sin avgift. Och Det måste man ta reda på för, eh, genom att kolla, tycker jag, att fonden är aktivt förvaltad på riktigt. Och sen tänker jag också att det, det är liksom så här, bli inte för dum-snål. Mm. Välj inte bara de absolut billigaste. Eh, indexfonder är ju jättebra för att få den där breda basen. Men vill du ha någonting utöver det, mm. där, komplettera med en aktiv. Men mm. Se då till att det är en aktiv som mm. faktiskt är aktiv mm. och ger dig valuta för pengarna. Mm. Och ja, sen, sen finns det de nivåer på avgifter, tycker jag, som är ja. bara dyra oavsett. och Det är liksom när vi börjar komma upp över 2 Alltså det är en hög avgift. Då ska det väldigt mycket. Det finns de som kostar 2,5. Alldeles för hög avgift för min smak i alla fall. Eh, då ska du ha en väldigt bra förklaring, tycker ja. jag. Varför du tycker att den fonden är väldigt bra och varför den kommer gå väldigt mycket bättre än andra fonder som kostar lite mindre. Ja. Så Det jag sa, blir inte dumsnål, men blir inte för dumslösaktig heller. Nej. Utan fundera på vad, eller så här, hitta avgiften, för den är ganska tydlig. Och sen fundera på vad är det jag får mm. för den här avgiften. Ja. Toppen. Eh, om man månadssparar i aktier, ska man köpa lite i alla de man har eller ska man välja någon då, liksom varje månad? Mm. För det är ju här: aktier går ju inte riktigt att månadsspara i som fonder. Nej, inte som fonder. Att precis. det bara sker automatiskt. Mm. Banken plockar lite pengar och köper aktier. Mm. Utan där får man ju själv köpa. Mm. Jag personligen, jag, jag månadssparar både i fonder mm. och aktier. Det jag gör i aktierna då är att jag hittar någon, någon, mm. köper och så kanske någon annan nästa månad. Mm. Det beror på hur många aktier man har och hur mycket man kan månadsspara. Mm. Kan du bara avvara 500 kronor i månaden mm. och du har 7-15 aktier, då kommer det vara svårt att köpa. Då är det svårt att köpa. Precis, då får du välja ut. Ja, då, helt då, då måste du då välja. och Det är inte Varför? svårare än så. Nej. Då kan man ju kanske fundera lite på vilken tror jag mest på just mm. nu. eller mm. Finns det en av de aktierna jag har? Om jag nu tror på alla lika mycket. Mm. Har någon gått ner lite mer så kanske man kan passa på. det. Man kanske ska passa på. Det kanske finns någon trigger som man tror i någon som gör att det är extra lägligt att köpa just den aktien och så där. Så att, eh, det, det finns ju flera saker man kan ta hänsyn till för att styra det där. Är det ett långsiktigt sparande? Och nu pratar vi liksom så där: 5-10 års sparande. Du tror på det här bolaget under så lång tid. Då kommer det inte spela så stor roll om du köper en gång i kvartalet eller en gång var Nej. sjunde månad. Det kommer att sprida ut sig ganska väl mm. över en längre tid. Mm. Det är ju väldigt lätt att hålla koll på liksom, fördelning och annat. Ja. Så att det, det, behör, det brukar inte vara något problem. Nej. Nej, Passa på att använda det månadssparandet för att kanske rebalansera mm. lite. Om det är någonting som har gått, lite laggar efter mm. lite, så kan man fylla på det. Mm. Ja. Vilka verktyg? Analysprogram måste jag ha tillgång till. Ja, vad tycker du? Själv? Så måste måste du inte ha tillgång till någonting. Jag tycker någonting. också det, det finns ingen måste. Jag tycker Infront är bra. Infront är ett ja. bra verktyg. Mm. Börsdata.se mm. är ett bra verktyg. Mm. Men det absolut bästa verktyget, det skulle jag säga är en kvartalsrapport. Den är ah, fullt tillgänglig för alla så. och det är där i informationen mm. finns. Mm. Mm. Som alla de flesta verktygen liksom plockar mm. ifrån. Mm. Så att, eh, se till och läs rapporter som kommer ifrån bolagen. Du måste inte läsa vartenda ord. Du måste inte liksom läsa alla börsens kvartalsrapporter, men de du äger. Kan du inte läsa alla fyra som kommer per år, se till att du åtminstone då läser årsredovisningen eller bokslutet. Så att du Håller det någorlunda uppdaterat? Absolut. För, för där i står det också vad vdn tänker, vad ordförande tycker. Du kan hitta tycker. massa saker där, men läsa mellan raderna lite grann. Ja. Eh, en sak som, jag, om vi nu är inne på det spåret, när det gäller rapporter, eh, så är ett tips faktiskt att ja, men de flesta storbanker har Eh, sina makrorapporter. Alltså för nordiska marknaden, globala rapporter, eh, de kan göra specialrapporter om kronan och så vidare. Det är väldigt spännande. Även om det inte handlar om enskilda aktier så kan du ha rätt stor nytta av de här faktiskt. Det, man pratar mycket om ja, men, eh, tillväxten i olika delar av världen. Ja, men, du får liksom levtrådar, Går vi mot en rotation mot det ena eller andra hållet? Eller eh, men, annat som faktiskt har bäring på ditt sparande. De här rapporterna finns ju tillgängliga ja. eh, på storbankernas hemsidor. Eh, gå och bara och ladda ner och, och läsa. Eh, inte sällan så finns faktiskt poddformat också. Det ja. tycker jag är väldigt smidigt. kan man gå liksom medan man plockar diskmaskinen så får man höra lite där. Lite om konjunkturen. Det finns ganska många bra verktyg tillgängliga mm. gratis. Poddar är ju jätte, jättemånga poddar idag. Ja. Analyspoddar, eller som har mer fokus på enskilda aktier. Det är superbra där. Där, där kan du få mycket. Mm. Men, men kom ihåg bolaget. Eh, läs sena rapporter eller hitta något verktyg då som hjälper dig liksom, mm. ta ut datan. Eh, hur mycket är rimligt att spara av sin inkomst? Den frågan får jag rätt ofta faktiskt. Hur, i, inte ja. hur mycket är rimligt, men hur mycket ska man spara? 10%. Eh. Ja, det är ju ett vanligt svar. Det, det, det brukar ju vara den här supervanliga Det brukar 10%. vara den här supervanliga 10%. Eh, det är tillräckligt mycket. Ja, det, för, för att det ska folk. hända någonting. exakt. Men inte för mycket så Nej. att man känner att man Nej. inte kan leva idag. Nej, men så här, och det kanske funkar jättebra. Sen kanske det finns anledning till att det inte går 10%. Vad vet jag? Ja. Alltså det, eh, någonstans så man får utgå från sig själv helt ja. enkelt och, och vilken målbild man har. Men gör så att man, man har 10 som ett riktmärke. Ha ja. alltså, det som riktmärke. Vad, vad händer om jag sparar 10 Vad händer då med mitt sparande och sen så med, eh, det jag har kvar att leva på helt enkelt. när jag har liksom betalat alla saker och satt av till mitt sparande. Eh, så utgå från det. Justera upp eller ner eller vad det nu kan vara. Eh, men, ja. men sätt ett riktmärke. För nu, bara 10 är också så här, det finns mycket frågor kring det. Ja. Är det före skatt eller efter skatt? Ja. Eh, är det inklusive pension eller inte? Det spelar inte så stor roll, utan som sagt, vad funkar för dig? Mm. Fundera lite på sådär, kolla hur har dina utgifter ser ut under ett år. Hur mycket kan du spara? Vad händer om du är lite mer restriktiv? Hur mycket mer kan du då spara undan? Och sen typ sätt det som mål. Mm. Okej, okay, jag vet enligt min privatekonomi att jag kan klara av 7 i månaden mm. efter skatt, exklusive pension. Ha det som ett riktmärke, försök jobba därefter. Mm. Se om du klarar det ett helt år med det sparmålet. Och vad händer då? Växa. När pengarna har fått växa. Ja, men Precis, så testa i alla fall. Ja. och Titta vad som händer och vilka effekter det får. Eh, det finns ju inget som är liksom rätt eller fel här heller. Alltså, är det så att du har en ekonomi som är anstängd under en period, ja, men minska sparandet den perioden också. Det går ju liksom att justera det där upp och ner. Men Sen kanske du får löneförhöjning och då kan du öka på det igen och så jämnar det ut sig. Så att Det finns liksom inget... Eh, tycker jag i alla fall, ingen sparkvot eller siffra som är rätt i alla lägen för alla personer under hela livet. Alltså det där måste få vara lite flexibelt helt enkelt. Man måste fråga sig själv helt enkelt. Vad, vad, det, vad passar mig? Hur mycket kan jag avvara i den livssituation, den privatekonomi som jag har just nu? Mycket bra. Hur många aktier är rimligt att äga och hur många fonder? Mm. Eh, jag tycker att eh, satsar man på aktier så tycker jag, alltså för de allra flesta, så passar det väldigt bra med typ 10-15 aktier ja. men i 5-6 olika sektorer. Det vill säga du, liksom inte 10 aktier inom förnybar energi utan sprid ut så att det hamnar inom flera olika sektorer. Då har du en helt okej okay riskspridning. Mm. Eh, fonder, alltså där är det ju... Ibland så hör jag att det finns de som har tre olika globalfonder. Det finns ingen Ad poäng med Utan Nej, det verkligen nej. inte. Utan är det så att du vill spara i flera liksom, med olika exponering mot flera olika marknader, ja då motiverar ju det fler fonder. Men det finns inget självändamål att ha många fonder. Utan, äh, lägg en, liksom, en, en global indexfond som bas och sen kan du toppa. Och då kanske det, det kan räcka med tre fonder. Alltså, det ja. kan räcka med en globalfond, en tillväxtmarknadsfond och en, en, en uh, Sverigefond. Säger vi. Ja. Men du kan bygga på också. Lite ny teknik, någon hållbarhetsfond. Vad du nu vill ha. Så typ en handfull fonder, två handfull aktier. Bra. Sammanfattat. Det är ju men det är en ganska bra riktmärke. Och mm. sen anpassa det efter vad som funkar för dig. Mm. Ja, tänk på att diversifiering funkar ju åt båda leden. Alltså att ju fler du har, ju mer risksprid är du. Men om det är någonting som går bra, ja, då kommer det inte heller hjälpa dig särskilt mm. mycket. För du har du stoppat väldigt mycket pengar i väldigt många grejer. Mm. Så att man kan absolut både risksprida sig för lite, men också för mycket. Ja. Så att en handfull fonder, två handfull aktier. Ganska smidigt. Ja. Eh, hur, eh, hur mycket... Eh, är aktier och fonder en del av buffertsparandet? Eh, enligt min definition så... Men det där är ju en, en definition för mig själv. Så som jag definierar buffertsparande så är aktier och fonder inte en del Nej. av det. Därför att när jag pratar om buffertsparande så pratar jag verkligen om så här, bra att ha-pengar på sparkontot om någonting går sönder hemma eller eh, jag ska åka på resa, jag sparar till en buffert som jag ska ha när jag ska resa eller eh, ja, vad det nu kan vara, oförutsedda utgifter, tandläkarräkning, eh, sådana tråkiga saker där man faktiskt behöver pengarna här och nu. Man kan liksom inte vänta på att fonder ska säljas av och så kanske börsen precis har fallit just när man ska ha pengarna. Alltså, det... Nej. Det är ju bara nej helt enkelt. Alltså aktier och fonder lämpar sig ju inte för buffertsparande. Så som jag definierar buffertsparande i alla fall. det är kortsiktigt med. sparande. Jag håller med. Mm. Det här var inte en del av frågan, men den är likväl relevant. Mm. Hur mycket buffertsparande ska man ha? Då? Ja, men den, den får jag jätteofta. Och då är det ju, tycker jag i alla fall, att man får låta boende och livssituationen avgöra. Det är klart att man behöver en större buffert för att oförutsedda utgifter om du har barn, om du bor i villa än om du bor själv i en hyresrätt. Alltså det är färre saker som kan gå sönder. Eller? Ja, så. Eh, nej men, jättesvårt, därför att det här beror ju på såklart vad man, vad man är. Alltså, men ibland hör man ju en årslön. Ja, eller... Det tycker jag är lite väl mycket. Det tycker jag är för mycket. Det tar att... ganska lång tid att spara ihop en ja. årslön. Och Ska du göra det bara på ett sparkonto, då tar det ju ännu längre tid för du får inte den här avkastningen. Ja, och sen så här, vad är en årslön? Alltså, det är jättesvårt ja. med de här definitionerna. Men, men nej, jag tycker att det låter för mycket alltså, ja. eftersom du inte får pengarna växer inte på sparkonto. Nej, men Ta tre månadslöner då. Kanske. Som ett riktmärke. Men som sagt, bor man i hyresrätt, ja. lite mer flexibelt. Har mm. man många barn, kanske lite viktigare med buffertsparande. Ja men precis. Är ni sambos, inga barn, bor i bostadsrätt, två månadslöner kanske. Ja. Har du barn, då kanske det är tre, fyra. Men det där får man ju anpassa eftersom det är så otroligt individuellt också. Men ser du så riktmärken och sen tar det därifrån helt enkelt. Ja. Men aktiefonder, inte buffertsparande. Nej. Eh. Om man nu ska spara på börsen och det är så bra, eh, liksom så där. varför gör inte alla det? Om börsen är så bra? Att det är en Bra fråga. Jag tycker det är en bra fråga. Varför sparar inte alla på börsen? Ja, ja. Faktiskt. Därför att eh, det är klart att det kan man ju undra om det är så att man inte är på börsen och så läser man rubriker så som vi hade för ett år sedan ungefär, alltså att vi, börsen rasar. Ja, då, då verkar det ju väldigt läskigt och inte alls bra. Är det inte bättre att bara ha pengarna på sparkonto? Men poängen med börsen är ju att över tid så tror vi ju att pengarna ska växa. Ja. Med, eh, ja, det, historiskt sett så har pengarna växt med 8 per år ungefär. Det är det som man hoppas på när man investerar på börsen. Och varför inte alla gör det? Ja, det är eh, en bra fråga. Vi försöker hela tiden peppa. Ja. Alltså få fler att spara på börsen. Att inte ha för mycket pengar på sparkonto. Att inte bli väldigt rädd för att ta risk med sina sparpengar, att inte ha för mycket pengar liksom, i ja, men För Börsen är ju för alla. Alla mm. har en möjlighet att spara på börsen, så länge det är pengar du kan avvara på lång sikt. Mm. Det är typ liksom, kravet. Mm. Är det pengar du ska använda till nästa månad eller nästa kvartal, inte börsen. Nej. Allting annat där, om det nu är tre år, fem år eller till pensionen, mm. funkar alldeles utmärkt på börsen. Sen är det nog bara tyvärr kanske att inte alla har den där långsiktigheten. Nej, dels kan det vara så att man inte har långsiktigheten. Man kanske inte har möjlighet att ha långsiktigheten. Nej. Alltså är det så att man bara kan ha... Man har bara möjlighet att spara ihop till en buffert. Ja. Och sen kanske man inte har möjlighet att sätta av så mycket mer. Då tycker jag att man ska prioritera buffertsparande. Ja. För den är liksom A o, Den är viktig för tryggheten. Men när den är sparad. Säg alltså, att du har fått ihop två, tre, fyra, vad det nu kan vara, månadslöner. Ja. Då är det klart. Resten, långsiktiga pengar, ska ju vara på börsen. Yep. Därför att det är där de kan växa. Men sen finns det ju massa fördomar. Det är många som tycker att börsen är alldeles för riskfylld, mm. eller det är ett kasino, eller alla tänkbara ursäkter har hört. Mm. Men ha, ha med dig att börsen är liksom svängig. Vissa år fantastiskt, andra år är det liksom snudd på krasch. Men när man drar ut över en längre tidshorisont då brukar den snitta ungefär 8-10 Den gör det ganska konsekvent. Om du kollar 40 år eller 70 år. Om du kollar de här senaste 40 eller 40 år i början på förra seklet. Det är ganska liksom konsekvent kring 8-10 mm. mm. Men det är just att man måste ha den där långsiktigheten. En annan sak som är viktig att framhålla. tycker Jag för jag får ofta frågan måste man måste kunna allt om aktier för att börja spara på börsen. Alltså, många tror ju det. Ja, men, precis. Nej, men det behöver Man inte. Man behöver inte vara en börshaj. Alltså, vill man så kan man göra det enklast enkla. Starta ISK, sätt in en indexfond som placerar globalt. Alltså, det, det är ju verkligen... Yep. mest passiv. Alltså du behöver ju inte läsa på alls om några bolag eller så. Men det finns liksom en sån bild kanske, tror jag, av att man måste vara väldigt, ja, det är väldigt... Ja, det är synd. Mm. Och är tänk inte att du måste vara en expert heller, varken på aktier eller fonder. Utan börja och sen kan du lära dig längs med vägen. Man kan lära sig precis under tiden. Exakt. Så ja. kom igång snarare, så lär du dig. Det är dessutom ganska kul. Det är väldigt... Jag lär mig jättemycket hela ja. tiden, fortfarande. Ja, men... Och jag har hållit på ett tag och jag kommer hålla på ännu längre framöver. Mm. För... Det är fortsatt så otroligt. Man är inte färdiglärd på något sätt, eller hur? Definitivt Nej. inte. Det här var en hel del av de frågorna som vi har fått in. Vill du liksom ha ytterligare avsnitt med där vi går igenom vanliga frågor eller frågorna som du gärna skulle vilja få svar på så ställ dem i kommentarsfältet. Så ser vi till att göra fler aktieskolaklipp där vi går igenom såna här sparfrågor. Med det så tackar vi för oss. Ja. Och lycka till med sparandet. Lycka till.